Men om alla känner sig någorlunda redo så hade jag tänkt att sätta igång med dagens briefing. Inte för att jag tror att det kommer vara så där jättehög antal personer som har fokus just nu. Jag antar att ni alla sitter och tittar om F4-videon. Men försök att lyssna lite på det här också, är ni bussiga. Vraket av den nedskjutna River Jointen och räddningsoperationen av besättningen gick smärtfritt och fienden förblir ovetandes om vår signalspaningskapacitet. Streamen på skärmen. Ah, förlåt. Mitt fel. Då ska vi fixa den saken så att ni ser vad jag pratar om. Sådär. Vraket av den nedskjutna River Jointen och räddningsoperationerna av besättningen gick smärtfritt och fienden förblir ovetandes om vår signalspaningskapacitet. Den insamlade informationen har gett oss en komplett bild av fiendens luftförsvar och vi avser med hjälp av tunga bombplan utnyttja informationen för att slå till hårt. Hela styrkan kommer att delta i anfallet för att öppna vägen åt våra Viggens och Strike Eagles att slå ut målet. Ett flygfält där fiendens transportflygplan lastar av trupp som förstärker frontlinjen. Uppdraget kommer inledas med att fiendens SA-2 radarstationer bekämpas av kryssningsrobotar avfyrade från våra B-52. Varpå B-1:orna kommer anfalla mål vid fronten för att ge skenet av att detta är vad vi försökte öppna vägen för. Under tiden detta sker kommer Hornets anfalla luftvärnsställningar av typ SA-3 för att skapa en korridor för våra Eagles och Vipers. I slutfasen kommer våra F-16 anfalla närskyddsluftvärn med Maverick-robotar för att ge fri lejd åt slagstyrkan att slå ut målet. Enfield skyddar våra bombplan. Uppdraget äger rum i klart väder och vi startar 07:00 på morgonen. Enfields uppgift är som sagt att skydda våra bombplan. B1 Lancers kommer anfalla i hög fart och sedan dra fienden mot Patriot-batteriet när Lincoln, så er främsta prioritet är B-52:orna som inte är lika snabba. Fienden bedömer dessa vara prioriterade mål. B-52:orna kommer anfalla på två täter och fälla sina robotar vid brytpunkt 3 och 4. Planen kommer omedelbart börja taxa på Nellis, så var redo för start direkt efter dem. Koordinera med Maverick angående vilka grupper ni genskjuter då avfyrar Skyhawk inte är snabb nog för att genskjuta målet och därför är att betrakta som sekundära mål. Ni kommer hålla er i den yttre kanten av stridsområdet. De som går in längre in kommer till stor del behöva svara för eget jaktskydd. Det vill säga det blir antagligen The Hornets och eventuellt F-16 som får skjuta det vi hittar. Dodge, vi ska nedkämpa två stycken SA-3 radarställningar som skyddar fiendens flygplatser. SA-2:orna kommer redan ha slagits ut av bombplanen, men SA-3:orna är ett fortsatt hot. Vi måste helt enkelt neutralisera dem innan våra strikers anflyger området. Ställningen vid nu har jag skrivit fel här. Det är egentligen brytpunkt 4 och 5 som det gäller. Det vill säga det är brytpunkt 4 och 5 som är målpunkter. Brytpunkt 3 är initial point, så det står fel här. Brytpunkt 5 är sekundärt mål, brytpunkt 4 måste slås ut. Brytpunkt 4 ligger här nere, det är den södra sajten och det är den som ligger närmast målet. Brytpunkt 5 är den sajten som ligger norrut och den kan vara ett problem när våra attackflygplan är på väg ut från målet, men inte nödvändigtvis ett större problem för det. Springfield Colt, ni har samma briefing idag. Ert mål är fiendens transportflygfält. På grund av målets storlek rekommenderar vi en varierad beväpning inom gruppen för att säkerställa att så många mål som möjligt förstörs. Ni startar sist och inväntar push vid brytpunkt 2 tills Dodge rapporterar att fiendens luftvärn är utslaget. Om bombkapsel 90 används rekommenderas läge lång, men för att slå ut så många mål som möjligt behöver ni alternera målpunkter, alternativt flygplan som bär bomber eller attackraketer med er. Nu är det så att ni kommer ha med er Colt, så ni kan ha så kul ni vill med BK90, därför att det ni inte plockar med bombkapslarna
kommer Colt kunna hantera med sina bomber. Så här har vi alltså Springfields karta. Brytpunkt 3 och 4 är initial points för att ni ska komma in söderifrån. Och Colt, samma sak där, men ni har Mark 82 Snake Eyes plus kapslar. Återigen, samma sak där. Så lite längre flygning idag alltså. Uzi kommer hänga på tätt på Dodge. Ni kommer stanna vid brytpunkt 3 tills dess att vi rapporterat SA2 och SA3 har nedkämpats. Sen kommer ni att gå in och anfalla flygfältets luftkanonvagnar med Mavericks. Och det kommer alltså vara Kirkas som är ett mål. Inte några pesky C-RAM eller någonting annat i den stilen. Så ni får välja mellan GBU-12 eller AGM-65. Nu skrev jag fel här, det är inte E-versionen ni har, utan ni har IR-versionerna. Så ni behöver ingen podd för att använda dem. Och målen finns som sagt vid banänderna, så om ni inte ser dem, leta där. Ni kommer ha en liknande inflygning som Colt och Springfield. Radiokanalerna, de är detsamma som alltid och de är förprogrammerade av era flygtekniker. Hotbilden har inte ändrats, den är samma. Vi förväntar oss fortfarande bara hot i kategori B och C. Samma sak med hotbilden gällande planen. Enfield får en poäng vardera om alla bombplan överlever. Övriga flights får en poäng vardera om Springfield och Colt lyckas anfalla sitt mål. Och samtliga piloter som överlever uppdraget får en poäng. Reglerna. Vi har en ny person idag. Jag hoppas att du har läst igenom reglerna. Jag tänker inte recitera hela högen regler just nu. Så som sagt, jag hoppas du har läst igenom dem helt enkelt. Det är några stycken av dem i det här laget. Poängbedömning, jag och Airfix står för den saken. Jag har en liten gameplan för dagens uppdrag och det är att ni går alla på brytpunkt 4 som är den kritiska uppdragspunkten. Så går jag mot uppdrag 5 och så kraftsamlar vi helt enkelt mot den viktigaste av SAM-sajterna. Vad säger ni om det? Ja, det kan vi göra. Och vad blir det? Två plan? Eller är vi hela inget? Det blir tre plan mot brytpunkt 4 och ett plan mot brytpunkt 5. Förutsatt att jag inte fullständigt misslyckas borde det räcka för att degradera femman tillräckligt för att ge slagstyrkan en utväg. Det låter bra. Brytpunkterna sitter på eller i närheten av SAM-sajten, eller? De sitter rakt på. Ja, men då ska jag programmera för pre-brief. Dodge Flight tänker att vi drar efter Mirage 2000 och Mirage 2000 drar efter bombplanen. Fungerar det för Mirage 2000-gänget? Ja, det funkar bra. Enfield är beredda och taxa. Glöm inte att det kommer några B1-or också efter 52-orna. Nellis Ground. Enfield 1 taxar till bana 03 left. Mother is Sunrise på 250. Dodge Flight, vi kan börja taxa till bana 03 right så länge. Vi behöver inte starta riktigt ännu, men vi kan ta oss dit i alla fall.
Pursuit light står redo efter dodge light. Jag har något problem med mina pedaler. Pontiac, airborne. Ja, jag kan se att du har lite problem med dina pedaler. Tror du att det går att fixa eller behöver du ta ett nytt plan? Akta kollision, flyg, gå inte för nära varandra. Tower, could we get a pushback for a Hornet that is currently parked on the grass. Hur är statusen där borta? Mina pedaler funkar inte alls. Jag vet inte varför. Jag måste kolla USB, vart du har med USB när han slutar på det. Jag har fattat. UC Flight taxa till bana vänster. Men vi tar lite piano då, så kan du försöka komma i kapp eller så kan du anfalla den site som behövs anfallas när du dyker upp. Du tar bana Rapportera in när du tror att du har någonting. Dodge, vi drar iväg så länge så vi inte håller upp resten av attackstyrkan. Full gas. Landing ställ upp. Kolla era bränsle. Hur rapporterar in att jag har betydligt mindre bränsle än väntat. 310,6. 410,4. Okej, okay, jag ligger på 5000 och verkar in. Det verkar vara, nevermind. Vi fortsätter i alla fall. Dåligt med soppa, jag kan alltid landa på Lincoln på hemvägen om det skulle vara så. Ja, 5000 lär du inte komma långt på. Får nog tanka på vägen dit. Jag kan inte tanka på vägen dit. Jag är urusel på den sortens manövrar. Jag tar risken i alla fall. Vi får se. Jag vet inte varför jag har så lite bränsle, men det huvudsaken är att ni inte har det i alla fall. Att ni har så mycket bränsle vi behöver.
Ja, men du har ju ganska god vana med att landa i öknen i det här laget. Som sagt, det har gått troll i det här uppdraget och jag vet inte fan vad det är som har hänt. Liksom, jag vet inte varför jag ligger på 5000 bränsle. Jag får ligga på det dubbla. Men som sagt, jag har ju Lincoln i värsta fall. Eller så är det så att den här saken inte räknar in tankarna, men det borde den göra. Jo, men det ska den göra, den räknar totalen. Har jag fått en tom bränsletank eller vad har hänt? Ah, ja. Du borde ta det till målet i alla fall. Ja, jag borde ta mig till målet, jag borde kunna fälla, jag borde kunna göra allt sånt. Sen, det är hemfären som blir lite strulig där, men jag sätter bingo på 2000, så borde Lincoln inte vara bortom min förmåga i alla fall. 4. Nej, okej. Ni skjuter när ni finner det lämpligt. Jag tror att jag vill vänta lite och se. Och låta B-52:orna få iväg sina kryssningsrobotar först i alla fall mot SA-2:orna. Men SA-2:orna kan i alla fall inte träffa Harms, så det är lite jämnt skägg på den punkten. Jag avlossar på 40 nautiska. Fiendens radar har gått igång. Dodge 1, Magnum times 2. Jag belägger att min Magnum gick absolut inte dit den skulle. Dodge 3, Magnum 2T5. Springfield, vart ska ni någonstans? Vi inväntar tills vi får push från Dodge. Det är så länge som att de skickar iväg något alls precis. Får du iväg Harms shooter? En harm är iväg, den andra harmen väntar jag att se. Men jag kör nu. Magnum times 2, men de går fel. De går inte dit de ska. Så utgå inte från att brytpunkt 5 är nedkämpad riktigt ännu. Jag kommer gå in nära med klustervapen och skjuta ut sajten. Ja, men jag skjuter en arm på 4 och en på 5 då. Gör så, därför att min snowplow verkar inte vilja gå rätt. Alternativt så ligger brytpunkten fel. Det verkar som att jag har gått om bränsle i alla fall. Dodge 4, Magnum. Contact håller på position brytpunkt 4 och brytpunkt 5. UC 1, 3, Fox 2 på F5. Jättebra visket. Skulle gå ner på lägsta och hoppas på att någonting kommer gå på brytpunkt 5 så att jag kan fälla klustervapen över det.
Dodge 3 Magnum 282. Dodge 2 får lite attacker från SA2-erna här, så jag bryter och går defensivt. Gör så. UC1, tror till Mother. Lyssna. Kan du få hit en film där jag tar på mot FM-man? Oj, jag hittar någon igen. Okej. Någon av er måste ju få fatt på den där FM-man. Jag ser svart rök framme vid målområdet. Femman är på 5 meter i luften. Men jag går in med klustervapen mot jag har den bakom mig nu precis, vet jag. Den verkar vara flera stycken här, vet jag. Bränsle 3000, så jag borde klara mig till Lincoln efter det här i alla fall. Förutsatt att SA2-orna slås ut som de ska. UC1, flyger Fox 2. UC1, flyger Fox 2. UC1, flyger Fox 2. Ja, nu skjuter du någonting som har låst på mig. Fan också. Bra skjutet, Biscuit. Rocka is away. M5 836.